Jag heter Sara Bengtsson, jag jobbar på Karolinska och är hjärnforskare kan man säga. Kognitiv neurovetare säger vi. Det jag tyckte skulle vara intressant att prata om idag för er, det är mekanismer bakom hur vi blir påverkade av signaler som vi inte är medvetna om. Har ni hört talas om priming? Man blir primad. Det är alltså signaler vi plockar upp som vi inte medvetet kan återge och berätta om. Jag kanske känner mig på ett visst sätt i det här rummet på grund av att låt säga att jag skulle vara den enda kvinnan. Men det kanske inte är någonting som jag tänker på när jag står här och pratar, men det påverkar mig ändå. Det påverkar mina beslut och det påverkar mina handlingar. Så det är det jag tänkte prata om, för jag tror att den digitala verkligheten, internet, som vi lever i och kommer att använda mer och mer, är relevant för hur vi blir påverkade av de här omedvetna signalerna. Det är nämligen så att erfarenhet bestämmer hur påverkade vi blir. Så förhoppningsvis i slutet av den här föreläsningen så kommer jag ha väckt en tanke hos er som ni kanske håller med om eller inte. Vissa av er kanske säger att de här omedvetna signalerna kan ju omöjligt vara särskilt relevanta och viktiga. Vi har ju så mycket kontroll över vårt liv och våra beslut. Det kan man tycka. Det är ganska svårt för forskare att studera de här omedvetna processerna. Men det finns framstående forskare som argumenterar för att vi blir påverkade av dessa signaler i mycket, mycket större utsträckning än vad vi tror. Det var en inlaga här i Science, som är den absolut finaste vetenskapliga tidskriften vi har. Där forskare diskuterar det här problemet vi har, där vi har ojämlikhet på arbetsplatser och i skolan mellan kön och olika folkgrupper och olika socioekonomiska klasser och så vidare som ni vet. Och trots att vi är medvetna om de här problemen, trots att vi sätter in åtgärder för dem, så minskar de inte alls i den takt som man skulle kunna tro. Och då finns det alltså någonting till, någonting extra som inte är medvetandet som också spelar in. Och då hävdar man då att det kan vara de här omedvetna processerna. Så jag tänkte förklara lite för er vad det är för något. Så som vi ser det som hjärnforskare. Jag har inte tid att visa den här Dan Brown-filmen. Jag skulle säkert inte kunna det heller eftersom jag fick det här problemet. Men känner ni till, har ni sett Dan Brown? Om ni inte har sett Dan Brown, skriv ner Dan Brown på ett papper. För att han är helt fantastisk. Han är en sån här kille som verkligen kan prima folk. Det finns på YouTube massa klipp. Han kan få en 30-årig man att skriva ner på en lapp vad han önskar sig i födelsedagspresent och få honom att skriva en BMX-cykel. Och den här killen känner att varför skrev jag detta? Jo, för det är för att Dan Brown har planterat in massa signaler under den här killens dag som gör att det som finns i hans tankar det är en BMX-cykel och så skriver han ner det, till exempel. Det är priming. Men om vi ska titta på lite vetenskap. Den första vetenskapliga studien eller stödet för att priming faktiskt finns, den gjordes på 70-talet. Där lät man försökspersoner sitta framför en dataskärm och deras uppgift var att trycka antingen ja eller nej. Ja om ordet de såg på skärmen var ett riktigt ord. Nej om det inte var ett riktigt ord. Och så skulle de trycka så snabbt de kunde. Och då visade det sig att försökspersonerna hade en snabbare reaktionstid när de såg ordet nurse. Och nurse hade föregåtts av ordet doctor. Än om de läste ordet bread. Och bread hade föregåtts av ordet doctor. Och varför det? Jo, för att ordet doctor skapar, när man läser i ordet så aktiveras nervceller i hjärnan. Som består av ett associativt nätverk till allt vad doctor innebär. Och inne i det här associativt nätverket så finns det då nurse som en nod. Och när de här nervcellerna är aktiva så kan vi styra vår uppmärksamhet mycket snabbare och mycket lättare mot ord som då är delar av det här nätverket. Vi har liksom satt på oss ett par glasögon nu som är fokuserade på allt som har med sjukhus att göra.
Och det blir mycket snabbare för oss att uppmärksamma sådana ord helt enkelt. Och det kan man illustrera så här på ett enkelt sätt. Man har associativa nätverk där man har noder. Och hur har de här kommit till? Jo, de har ju kommit till genom att vi har varit på sjukhus. Vi har sett läkare och sjuksköterskor i samma miljöer. Vi har sett på tv, vi har sett filmer, vi har läst böcker, vi har lärt oss som barn och så vidare och så vidare. Men naturligtvis så är det inte så att vi bara gör associativa nätverk av saker vi ser runt omkring oss. Vi gör det också om oss själva. Vi vet alla vad det innebär att vara dum. För de flesta så betyder det att vara glömsk och osäker kanske. Och många av oss har också noder här i det här associativa nätverket till olika situationer eller uppgifter. Det är erfarenhetsbaserat. Det är någonting som vi har upplevt i våra liv. Så att de ser ju individuella ut för var och en av oss här. Jag tänkte visa ett experiment som jag har gjort för att titta på priming och hur hjärnan reagerar, kan reagera på det. Då gör vi så att vi använder en MR-kamera som jag vet att de flesta av er känner till. Sökspersonerna ligger på rygg, tittar på en dataskärm och gör en uppgift genom att svara på knappar som de har vid låret. Mina försökspersoner, de gjorde en uppgift som heter en arbetsminnesuppgift som heter The End Back Task, en klassisk arbetsminnesuppgift. Här ser de en bokstav på skärmen åt gången och deras uppgift är att trycka ja eller nej. Ja om bokstaven också fanns två bokstäver tillbaka i sekvensen. Nej om bokstaven inte gjorde det. Så det gäller alltså att hålla den här sekvensen i minnet hela tiden. Trycka ja eller nej. Ganska svår. Men det som jag sa till mina försökspersoner, det var att för att du inte ska bli för uttråkad här så vill jag att du gör ett språktest då och då innan du gör arbetsminnestestet. Och det här språktestet så kallas det Scrambled Sentence Task. Och här vill jag se om du kan göra en riktig grammatisk mening av fem av de här sex orden. Om du kan det så trycker du ja, om du inte kan det så trycker du nej. Det jag var intresserad av, det som försökspersonen inte var medveten om riktigt och det som jag gjorde, det var att jag stoppade in i de här meningarna så stoppade jag in synonymer till att vara intelligent. Och sen så hade jag en annan grupp meningar där jag hade stoppat in synonymer till att vara dum. Och sen glad och ledsen. Och det jag ville veta det var att se hur påverkas hjärnaktiviteten och beteendet på arbetsminnestestet beroende av vad man har läst för ord precis innan. Så kan man prima folk med de här meningarna till att prestera olika på det här arbetsminnestestet. Min design var randomiserad. Så vissa försökspersoner började med glad meningar, andra började med ledsen meningar, andra började med dum meningar och så vidare. Så det var inte samma ordning för alla försökspersoner. Men för alla gjorde en grupp meningar, en sekvens arbetsminnestest, sen var det meningar igen och en sekvens arbetsminnestest och så vidare och så vidare. Efteråt så frågade de skriftligt, fick de svara på frågor. Tror du att det fanns någon koppling här mellan språktestet och arbetsminnestestet? Tror du det ena påverkade det andra? Det var en fråga och en annan fråga var, kände du att det fanns något tema i meningarna? Eller något specifikt med meningarna? 98% av försökspersonerna säger nej. Och jag har gjort ganska många sådana här studier nu. Och det är slående hur lite vi tänker på att det kan finnas kopplingar och sådär. Skulle man svara ja på de här frågorna så blir man utesluten ur analysen. För jag vill bara titta på de som inte är medvetna. Men det är alltså väldigt fascinerande att se hur lite vi tror att skilda saker påverkar varandra. Nåväl, vad händer då i hjärnan? Jo, det som jag genomgående ser det är att det är oftast när vi gör fel på en kognitiv uppgift som primen spelar störst roll. Så det är alltså vid misstag det är som viktigast hur vi är primade, hur vi hanterar fel. Det är inte så att vi blir sämre på att upptäcka fel. Det här är hjärnans felupptäckarområde. Här var det ingen skillnad i hjärnaktivitet beroende på hur man har blivit primad. Men om man går lite längre fram, här i mediala prefrontalloben är vi nu i. Då ser man en signal som är beroende på hur man tidigare hade, vilka meningar man hade läst, hur man var primad. Var man primad smart så steg aktiviteten i det här området när man gjorde fel. Och var man primad dum så sjönk aktiviteten i det här området när man gjorde fel på arbetsmiljöuppgiften. Och inte särskilt mycket hände på glad och ledsen. Och det var lite det jag hade förutsett för att jag tror det stödjer idén om att priming måste vara
relevant för det man gör. Man kan inte prima folk bara med vad som helst, utan smart och dum är relevant för en svår kognitiv uppgift. Så det som de här resultaten visar är att fel får en annan innebörd för oss beroende på hur vi är primade. Och vi kan också se i beteendet här att när man är primad smart och gör fel, då blir man mer försiktig precis efteråt. Man fördröjer sitt nästa svar. Det kallas för ups-effekten. Man säger, ups, jag gjorde fel. Det är bättre att jag slappnar av och försöker göra rätt. Det ser vi här. Medan är man primad dum så ser det nästan ut som att stressa lite grann när man gör fel. Att man inte gör riktigt någon åtskillnad mellan fel och rätta svar. Man trycker mest. Man fortsätter trycka mest bara. Och i inte alla mina studier, men i några studier så ser jag att man också presterar bättre när man är primad smart, det vill säga att man gör färre fel. Men jag återkommer lite till det senare, varför jag tror att jag inte ser det i alla studier. Detta är någonting som vi ser återkommande, men inte alltid detta. Nåväl, nu har jag visat det, tycker jag, att vi har, det faktiskt finns det här mekanismer som kallas priming och att de faktiskt påverkar våra handlingar och hjärnaktivitet. Och framförallt då, så vad min forskning visar, det är liksom att innebörden av ett misstag påverkas av hur man är primad. Och detta lägger ju sig i minnet, så att det tar vi med oss till nästa gång vi gör uppgiften. Hur det gick det sist? Jo, jag kände mig lite stressad när jag gjorde fel. Så det kommer jag antagligen göra denna gången också. Så, alltså, förstår ni vad jag menar? Att primen har en långtgående effekt på så sätt. Även om jag i mina data visar att man kan förändra primingen ganska dynamiskt. Hur går detta till då? Varför är det så här? Varför blir det så här? Jo, då är det så att hjärnan jobbar hierarkiskt. Vi har nervceller i hjärnan som representerar det yttersta målet för hjärnan. Det skapar en modell av verkligheten som är så riktig som möjligt. Det är det ultimata målet. Så då har vi nervceller som jobbar med de här abstrakta funktionerna, koncepten. Men vi har en hel stege däremellan av abstraktion. Och längst ner så har vi nervceller, som ni alla vet, som samplar färg, form, ljus. Alltså det som vi direkt ser. Väldigt basal information. För att vara lite mer konkret och inte prata om modellen och verkligheten, så kan man också se de här övre abstrakta representationerna som erfarenheter, minnen. Det kan vara en instruktion. Jag fick instruktionen att komma hit och ge en föreläsning. Det blir alltså en mer abstrakt bild av den här situationen än vad jag just nu ser och hör och gör med mina händer. Och min jagbild är också en form av top-down-process, som det kallas. Jag känner mig intelligent, jag är bra på att föreläsa. Detta kallas för de här toppprocesserna kallas för en förväntan som man har, och det bär vi alla på hela tiden, för att vi har varit med om någonting liknande tidigare, helt enkelt. Det kanske är när man är nyfödd så har man inga förväntningar, men alla vi här har förväntningar hela tiden. De här förväntningarna, de aktiverar nervceller hela vägen ner i stegen. Och det är den här aktiveringen som ligger i hjärnan innan vi gör någonting, i alla hjärnans lager, som vi kan påverka med priming. Så att om jag kommer in här och säger det första jag säger till er, det kan påverka er förväntan ni har på min föreläsning. Och då har jag liksom primat er till att tänka på ett visst sätt. Den här aktiveringen som man gör längs med hela hjärnans stege, den matchas sen med den aktivering som faktiskt kommer in i här och nu i tiden. Så låt säga att jag känner mig intelligent och bra på att föreläsa, att det är min förväntan. Om jag då ser och hör här och nu att det inte går så himla bra, då kommer
det skapas en felsignal i aktiveringen i de här nervcellerna som ligger aktiva hos mig. Som signalerar, nej, det är inte som du förväntar dig, det är fel. Och då kommer jag att justera mitt beteende och försöka göra bättre ifrån mig. För hjärnan kallar det hela tiden på en förändring. Kommer jag istället in här och har låga förväntningar, jag är dum, det här kommer gå jäkligt dåligt. Då blir det min aktivering jag kommer in med. Är det så sen då också att det blir så? Så kommer hjärnan att säga att det finns inga felsignaler. Fortsätt du som du gör, för det är alldeles perfekt. Det vill säga väldigt dåligt. Ja, och varför har vi då den här förmågan att bli primade? Varför finns den? Den finns ju helt enkelt då för att vi kan skapa de här associationerna. Vad det innebär att vara dum och vad det innebär att vara smart. Hade jag inte vetat vad dum innebär, så hade aldrig någon kunnat prima mig för dum. Då hade jag inte kunnat bli påverkad av att någon säger att killar är smartare än tjejer. Eller att asiater är smartare än vita. Alltså sådana effekter skulle inte kunna bita på mig om jag inte hade en förståelse för vad dum och smart innebar. Och naturligtvis så är det liksom att skapa associationer är hela grunden till lärandet. Så att det är ju någonting vi gör för att överleva och fortgå. Så att vi blir per default primade. Men då är det ju relevant att ställa sig frågan, kan man påverka det här på något sätt? Kan man påverka sin hjärna så att man blir så lite primad som möjligt? För primad blir vi, men kan vi justera det själva? Och då så säger jag ja, att det kan man. Och jag tänkte förklara det för er nu och se om ni förstår och om ni håller med. Låt oss bara titta på hur associationer skapas. Associationer skapas genom att jag gör en koppling mellan till exempel en handling jag gör och ett utfall, om det går bra eller dåligt. Låt säga att vi har en blå knapp och vi har en grön knapp. Det är ett enkelt modellsystem. Vi kan säga att den blåa är att räkna matte och den gröna är att hålla på med en viss sport. Det som händer är att jag under inlärning genom mitt liv kanske eller en timme eller vad som helst samplar en massa data. Jag trycker på den blåa knappen och ser vad som händer. Det gick bra. Trycker igen. Det gick bra igen. Prova den gröna. Det gick också bra. Prova gröna igen. Det gick inte bra. Och så fortsätter jag så. Och samlar så mycket data som möjligt. Så att mina nervceller till slut säger, du har en 80% chans att göra bra ifrån dig om du trycker på den blåa knappen. Vad det nu var. 80% chans att det går bra när du räknar matte. Men det är bara en 40% chans att det går bra när du trycker på den gröna knappen. Det vill säga, den här sporten är du dålig på. Förstår ni vad jag menar? Att nervcellerna ger oss sannolikheter för hur bra någonting ska gå. Okej, om vi reflekterar lite över detta nu då. Det förstår alla. Och ju fler gånger man har gjort någonting, desto stabilare blir kontakterna mellan hjärnans olika delar. Ju oftare man skickar signaler så blir det starkare kontakter och det läggs in i minnet riktigt. Formar ett stabilt minne. Men, okej, det är så här hjärnan funkar. Betyder det att det nödvändigtvis är en riktig bild av mig och verkligheten? Så är det inte. Hjärnan gör ingen åtskillnad på att om det är riktigt eller inte. Hjärnan gör åtskillnad på vilka erfarenheter vi har. Så låt säga att det här är min matematik då. Om jag bara har haft en lärare, om jag bara har räknat en typ av matte, då är det det som min hjärna vet. Och har jag bara hållit på med en typ av sport, till exempel längdhopp, då är det det min hjärna vet. Och därför är det så att om jag då skulle bli primad någonting som har med sport att göra, då skulle jag direkt falla in i, jag är dålig, jag kan ingen sport, för det är min verklighet. Och blir jag primad matte så är det min verklighet då att ja, men då blir jag positivt primad för att jag har bra erfarenhet av det. Skulle jag då röra mig lite runt om i världen och kanske prova lite andra sporter mer än bara längdhopp, då hade jag fått en mycket mer
vidare erfarenhet av vad sport innebär. Om vidare innebär av vem jag är i relation till sport. Har jag fått det så är det så att då kommer jag inte att bli lika påverkad av priming. För då kan jag säga till dem, nej men jag vet att jag kan springa ganska fort 100 meter. Så du får säga vad du vill. Och det är här jag tänker att internet kan vara väldigt, väldigt viktigt. För det erbjuder oss ett vidare landskap att faktiskt testa oss själva i olika situationer. Att forma en jagbild som inte bara har härstammar från min lilla by eller min lilla skolklass eller arbetsplats. Utan jag faktiskt kan få en vidare syn på mig själv där jag blir mindre påverkbar av prime. Okej, om ni vill testa vilka implicita associationer och fördomar ni har om er själva och om andra människor så kan ni gå in på ett projekt som heter Project Implicit. Det är Princeton eller Yale eller någonting som har satt upp det. Ganska intressant. Man tror att man är väldigt vidsynt, men det är man inte alltid. Nåväl, jag vet att jag har 3 minuter kvar så jag tänkte avsluta nu med att bara betona lite. Project Implicit heter det. Hur vi kan motverka då negativa effekter av priming. Jätteintressanta studier som har gjorts som visar att ni har säkert hört de här klassiska exemplen där tjejer innan ett matteprov får veta att killar ofta är bättre än tjejer på matte och så skriver de sämre än om de inte hade fått de här verbala instruktionerna innan. För att man blir primad till att tänka på sig själv som underlägsen och dum för man är tjej. Då visar det sig att om man låter de här tjejerna skriva en text innan de får höra de här priming-instruktionerna. Om sist senaste gången de känner sig empowered på engelska. Slår man upp det i en uppslagsbok så betyder det att ha tankefrihet och kontroll. Tänker man på sig själv i en situation där man har tankefrihet och kontroll. Då visar det sig att man blir inte alls primad i lika stor utsträckning. Man blir inte lika berörd av den här negativa prime. Får de skriva en sån text så presterar de bra på mattetestet efteråt. Så att sätta sig i miljöer där man upplever att man har tankefrihet och kontroll är positivt. Och det kan jag återigen tycka att det kan man, där har man internet som en tillgång. För att man kanske inte, man kan få uttrycka det man vill utan att nödvändigtvis behöva träffa personen igen eller ha några repressalier. Eller man kan få vara anonym bakom en avatar. Man får berätta om sin sjukdom som man inte vågar berätta för någon annan för och så vidare och så vidare. Den andra saken det är att man har visat att, som jag sa här inledningsvis, att om man är i såna här obalanserade miljöer där man är känner sig ensam, om det är så att man är den enda som är tjock eller kort eller svart eller vad som helst, så har man en ökad hjärtfrekvens, ett ökat stresspåslag som i längden inte är bra. Man glömmer saker lättare och så vidare och så vidare. Det är mycket mer gynnsamt att vara i en miljö som är balanserad där man inte känner sig som den enda av någonting. Det är också någonting jag tycker man på internet får större möjlighet till ofta än kanske hemma i sin på sin gata. Och slutligen då det jag tittar på i min forskning, vår senaste studie. Och det är inte jag själv som bara som har kommit på detta utan det har visats av andra forskare också. Men just det här att tänka på sig själv överhuvudtaget, att ha tankar på sig själv som intelligent eller dum är negativt. Det tar resurser ifrån hjärnkapacitet som du annars skulle kunna lägga på att bara utföra uppgifterna riktigt bra. Jag trodde när jag började med den här forskningen att det var bra att tänka på sig själv så smart. Det är det inte. Tänk så lite på er själva som möjligt. Gör uppgiften bra. Det kommer att generera ett bra självförtroende. För att då har ni bra minnen ifrån vad ni har gjort. Okej, jag slutar där. Tack så mycket, Sara.